autentiskt, det är helt fantastiskt, det är precis som i medeltiden. Det ösregnar, vi är dyngblöta och blåt ille, det är fantastiskt. Gå inte genom Nordergravar, utan ta Göransporten istället. Vad? Eller fortsätt östra. Men hur är det med kameran? Ja men titta. Vi har straps i ingen fara. Det är bäst någon annan istället. Vi har internet. Och ni har internet? Vi har ström och vi har en presenning och straps. Ja. Så. Dra till Västmanland och regna så att skogsbränderna slocknar och vi kan få vår medeltid tillbaka. Klart slut. Här är eldshow, här är dans, här är självaste djävulen lös. När du får på dig dina medeltida kläder finns inget varifrån, varför eller vem. Vi kanske kommer ifrån Sveriges alla städer, men vi har ändå allihopa hittat hem. Och all framgångshyckleri byts mot glatt gyckleri. Här vävs natten ihop med nästa dag. En inkarnerad illusion, här är hjärta och passion. Och det bästa med det hela, här är jag. I 7 dagar per år.